Hej Katarina Leijman, hur känns det? Ja, det känns jättebra. Jättekul att vara här och vara ute i världen igen. Spela och höra sin musik live, det är fantastiskt. Vad är det vi får höra? Det är ett stycke som heter Mackerel Skies and Sundogs. Och det var ursprungligen den andra satsen i ett större symfoniskt verk i fyra satser som det handlar om, eller jag ska säga, det är inspirerat av molnstrukturer eller väderfenomen. Och det här är då inspirerat av det högsta området i stratosfären där allting är iskristaller och allting rör sig väldigt snabbt och lätt. Alltså på avstånd så ser det väldigt flyktigt och så här lite skimrande ut. Men när man är där så är det jättesnabbt, det är väldigt intensivt. Men det är ett krispigt stycke då. Så det rör sig mycket i de höga registren just för att få fram den här det man kanske, våran idé eller våran känsla när vi ser. Varifrån intresse för naturfenomen? Jag tror att det ursprungligen kommer ur konst. Att jag har hållit på en del med konst, att jag uppvuxen med en pappa som var skulptör. Att jag hela tiden har sett abstrakt konst just. Och varit intresserad av den här rörelsen i skulptur. Det är ett fundament, det ska stå stadigt men det rör sig också. Att man kan uppleva rörelse och struktur samtidigt. Och ifrån att jag då spelade piano själv så har jag liksom lagt ihop det där två till att vilja komponera. Jag tror att det har nog alltid varit så att bilden, alltså idén om någonting, att jag ser mina inre bilder ger impulsen till musiken. Så att jag behöver någonting. Att starta igång min lust inför någonting. Och då har det ofta varit naturen. Eller tidigare har varit en del skulptur också. Men det har blivit mer och mer natur. För att det är rörligt. Jag tror att det är helt enkelt så att naturen rör sig alltid framåt. Det finns så mycket energi i naturfenomenen. Egentligen är det så att jag försöker inte låta musiken följa ett mål. Utan det startar min impuls. Jag får idén, det här. Och sen så komponerar jag utifrån, alltså musiken tar mig helt andra vägar. Alltså det är själva idén om någonting som jag komponerar. Och jag sitter inte och tänker så här, nu händer det där. Alltså det är inte så att det följer molnets utseende eller ska säga så. Utan det är mer ett utgångsläge att bygga någonting på. Så att musiken är friare än det kan låta ibland när jag beskriver det. Men det är för att det är så, det startar min impuls. Men musiken styr alltid. Så att det kan hamna något helt annanstans, det vet man aldrig. Ja, vad vill du att publiken ska ta med sig? Jag vill att de ska tycka att det var någonting spännande som hände. Att de får egna tankar och idéer att jag startar igång en process, att de blir nyfikna på både min musik och annan ny musik. Att de förstår att det är någonting som inte är så svårt, jag ska säga. Att musik kan tala på många olika sätt och att det är ett äventyr helt enkelt. Det är väl lite så. Thank you.
Thank you.